välkomna till en ny video. I den här videon så tänkte jag att jag ska ta upp 10 jobbiga saker med kaniner. Och nu ska ni inte missförstå mig, för att jag älskar ju kaniner. Men det finns ju nog saker som är mindre bra med dem också. Så vi ska ta upp 10 olika sådana saker idag. Så vi sätter igång helt enkelt. Videon, så hörs vi i nästa video. Hej då! Hej och välkomna till en ny video. I den här videon så tänkte jag berätta 10 jobbiga saker med kaniner. Och nu ska ni inte missförstå mig här, jag älskar ju kaniner. Men det finns ju nackdelar med allting. Så vi ska ta upp 10 saker som man måste tänka på att är inte riktigt lika bra som andra saker. Nej, inte om det där. Blooper! Vi måste skynda oss riktigt mycket, för nu när han är på marken. Kom igen killen, skutta ner. Ner den gång. Här får vi nog sitta ett bra tag. Jag tycker ändå ganska mycket om att sitta i. Men om vi svänger honom så att han sitter så här, kanske han tänker att han kan hoppa ner dit. Okej nu, försök bara.